Med det sagt, vi når vissa staten, men vi tappar ingenting i staten. Nej. Vi hittar tillbaka till trycket. Och det är betydligt inte. Alla kan missa en start. Vi tar lärdom av det. Vi sätter starten på nästa. Har du, men du har pratat med honom, så han vet om dig. Ja. Fråga Nettan, hon har någon Linux i sin väska. Ja. Det brukar hon ha. Ja, ja det ska jag. Ja. Ja, vänta. Vänta. Vänta.